Lojas och Åbys travhästägareförenings månadens hästägare i juni och juli. Vad är detta, Tony? Ja, det är att vi vill ju hedra våra hästägare på Åbytravet och vi har hjälp med sponsring av Agria som vill detsamma. Så därför utser vi då månadens hästägare varje månad. Och nu har vi kommit fram till junis och där har vi Monté-specialisten själv. Christer Englunds Mind Your Value, VF, som startade Åby Stora idag. Så vi gratulerar till att vara junis månads hästägare på Åbytravet. Och vill överräcka en liten från hästägarföreningen med, för Åger har redan gett sina. Christer Englund och Jakob Markström alltså med Mind Your Value VF, vars hästar tjänar över 379 000 kronor i juni månad. Ja, får du fortsätta? Då får vi fortsätta. Och månadens hästägare för juli 2022. Det har varit flera gånger, man får bara bli en gång om året. Och det är våran härliga Denko. Och det är tur att vi har sådana gärningar inom sporten. Och vi tackar Bengt Holm för en företräde idag och tar emot våra hederspriser. Och som ni vet, ni är nya här kanske. Stall Denko har vunnit Åby Stora Pris och en massa storloppssegrar. Och hållit på i väldigt många år. Och jag förmodar att de är faktiskt Åby Travets största hästägare än idag. Det stämmer, Bengt. Tackar vi så hjärtligt. Så, med de orden så vill jag alltså gratulera Christer Englund, Jakob Markström och Stall Denko HB, där Bernt och Pia Denberg driver detta.